allesammans och välkomna tillbaka till en ny video. Idag så är det dags. Vi ska öppna den här enorma kalendern ifrån The Body Shop. Och det här är alltså The Body Shops största adventskalender. Och, eller vad jag vet, förra året så släppte de en efter ett tag som kostade typ 4000 spänn. Men det här är deras original, de brukar ha tre stycken. Idag när jag spelar in den här så spelar jag in två. Den minsta har inte kommit än, så den kommer när den kommer. Men idag ska vi alltså öppna The Body Shops adventskalender 2022. Och för er som inte vet det, för det första vill jag säga att en utav er har chansen att vinna den här. Precis som vanligt så tävlar jag alltid ut en utav varje storlek Body Shop. Ibland tävlar jag också ut extra i slutet på min Instagram. Det beror på om de är bra eller inte. För er som inte vet mer än stod allting om den tävlingen, förresten förlåt, nu förväntar jag mig bara att ni har sett alla mina videor, så står allting om den här tävlingen, hur du har chansen att vinna den här, i min beskrivning. Ska vi prata om den här då? Body Shop har gjort några av marknadens bästa kalendrar i alla år. Senaste två åren så har någonting ändrats. De har höjt priset och sänkt värdet. De är fortfarande lika fina och välutänkta tycker jag, men de är förutsägbara och värdet inte lika mycket. Och marknaden är mycket mer konkurrens, alltså det är mycket mer konkurrens på marknaden än vad det var för några år sedan. Och jag tror att vi har en stor tack till Body Shop för att vi har så mycket adventskalender idag. För de har ju liksom gjort en succé. En succé i alla år. För er som inte vet det också, så har jag jobbat på Body Shop i väldigt många år. Känner till i stort sett allting om Body Shop som man kan tänka sig att behöva veta. Sedan 1,5 år tillbaka så jobbar jag ju inte längre för Body Shop. Och jag har inte idag någon god relation med Body Shop. Det företaget har inte behandlat mig speciellt bra som varken anställd eller därefter. Och det står jag för. Jag pratar vanligtvis inte speciellt mycket om Body Shop längre. Av den anledningen att det känns inte bra. Men givetvis så ska vi öppna adventskalendrarna. Och jag tycker väldigt mycket om deras produkter, har alltid gjort. Det är tyvärr bara företaget som är rövigt. Jag köpte det här helt själv om det inte var tydligt. De skulle aldrig skicka så mycket som en pryl till mig. Vilket är helt okej för min del. Låt oss ta så här den här stackars adventskalendern. Och se vad som är i. Här är nummer 2. Det är alltså både här uppe på toppen och 2 stycken lådor. Och den här brukar vara fullproppad med grejer. Låt oss se hur många The Body Shop rosprodukter vi kan få i år, hörni. Jag tror att jag gör så här faktiskt. För att jag ska slippa dra i de här hela dagarna, så sätter jag en av lådorna här nere faktiskt. För att annars kommer det här bara bli kaos. I lucka nummer 1 i Body Shops stora adventskalender öppnar vi i år. Den är sent upp på kanalen, det är inte mitt fel. Hemsidan levererade sent till mig bara. I första luckan så är det, det är inte bara, det är lite så här i år. I första luckan så är det deras, shower cream i avokado. Vänta förresten, jag kom på att jag ska nog ge bort den här kalendern till en av mina vänner. Så jag ska nog inte ta sönder de här kartongerna. Men det här är i alla fall The Body Shops shower cream i avokado. Jag har faktiskt inte testat den. Avokado släpptes precis i samband med att jag slutade jobba för Body Shop. Med det sagt så har jag testat alla deras andra shower cream och de är ju fantastiska. Så jag gillar det. Jag tror att jag ska stoppa tillbaks de här. Jag gör nog, nej. Ska ändå fota det här åt er. Jag gör så här tror jag. Jag vet inte vad jag ska göra. Jag kommer inte behålla någonting från den här adventskalendern. For obvious reasons. Men jag har några vänner som skulle uppskatta den här kalendern. Lucka nummer 2 ifrån Body Shop så är det. Bubbis, jag hade hoppats på en stor ändå. Det här är Camomille Sumptuous Cleansing Butter. En av de bästa produkterna i Body Shops hela sortiment. Det är alltså en sorbetliknande rengöring som smälter bort all typ av smink, hudvård, solskydd, vattenfast, allting. Och det är verkligen en helt vansinnigt bra produkt från Body Shop som jag verkligen saknar att använda. Men det finns många bra rengöringar där ute, men den är fenomenalt jävla bra alltså. Lucka nummer 3. Vad du, här borta är lucka nummer 3. Jag ska se, här uppe menar jag ju då såklart. I nästa lucka. Det här läste jag om på min vän Idas Instagram. Det här är alltså The Body Shops Edelweiss Liquid Peel. Och det här är alltså, jag kan inte säga om det är samma
eller om de har gjort om dem och typ bara tagit inspiration, lalala. Oavsett så är det Drops of Youth. Serien heter numera Edelweiss. Och varför vet jag inte riktigt. Det är ju någonting med formuleringen på Drops of Youth, eftersom när Drops of Youth kom så ägde Bodyshop, eller ägdes Bodyshop av L'Oreal, om jag inte missminner mig. Och L'Oreal ägde den formuleringen, så när Bodyshops såldes till det här brasilianska företaget som det ägs av idag, Natura någonting, bla bla bla, så kan de inte ha kvar den formuleringen, tror jag. Det är någonting sånt. Så nu har de gjort dem hela, tror jag. Jag ser att de har pratat jättemycket om det och jag har sett jättemycket bra grejer. Luktar inte riktigt som vanligt, så de har nog kanske ändrat dem lite. Och det här är i alla fall deras liquid peel, som är en exfoliering. Du lägger på huden, låter den sitta lite och sen masserar man bort. Och då exfolierar det huden. Den är trevlig, jag gillar den. But I don't know. Var det där 3? Då kör vi 4. I lucka nummer 4. Åh, boo. Det här är hand balm i mango för dry skin. Och det här är alltså en ett hand, men den heter hand balm nu. Inte hand cream. Är de här också omgjorda kanske? Väldigt mycket är ju omgjort nu. Det här ser ju tjockare ut än vad den brukade vara. Ooh. Alltså jag är ju som sagt väldigt intrigued av Bodyshops produkter, så att jag kan inte låta bli att bli lite intresserad liksom. Men det här är hand balm, så att jag tror att de kan ha, nu har jag något i mitt öga här, utmärkt. Men gud, vad är det? Jag måste ta bort ögat. Ja herregud, någonting var det i mitt öga i alla fall. Men gud vad obekvämt var. Det här måste de ju ha gjort om. Som sagt, det kan ju hända väldigt mycket i ett företag på 1,5 år. Men jättekul. Handbomb. Man kan ju hoppas att jag och Bodyshop någon gång blir vänner igen. Men det är ju inte så stor chans. Tänker jag. Lucka nummer 5. I lucka nummer 5 så är det någonting tungt. Åh, älskar den här. Den här var någon av mina kompisar som hade hemma nu när jag var på besök hos dem bara förra helgen. Det här är The Bodyshop Boost Exfoliating Handwash med mandarin och bergamot. Jag tror att det är en av deras nya dofter, eller det är en av deras nya dofter som inte jag. Åh, den luktar så gott. Och den är då alltså milt exfolierande och ska vara extra bra, du vet, för jag vet inte, virus och såna där grejer. Skittrevlig, gud vad kul. De alltså älskar hela nya looken på Bodyshops produkter. Jag tycker de har gjort ett jättefint jobb och uppdaterar dem. Lucka nummer 7. Lucka nummer 7 har vi ett lip balm. Där har de inte gått ifrån originalet i alla fall. Det här är Born Lippy. Det är läppbalsam i en liten pott. Just det här är i färgen, eller ja, den är lite färgad, men smaken strawberry. Nej, raspberry va? Nej, strawberry. Väldigt söt och sliskig doft som alla kidsen älskar. Alltså herregud vad man kan sälja sån här till kids alltså. De är jättetrevliga, jättebra. Och de återfuktar väldigt härligt också. So I get that. Really nice. De är superbra. Vilken nostalgi det här blir för mig. Nu är det dags för, är det här 9 eller 6? Nej, det här måste ju vara 6. 1, 2, 3, 4, 5, 6. Vad öppnade jag nu då? Ah, jag öppnade nog 9 nu. Då väntar jag med den där. Okej. Okay. Då letar vi efter nummer 7. Har du? Där var nog som sagt nummer 9. Där var 8. Nej, men hur många har jag öppnat? 1, 2, 3, 4, 5, 6. Ja, då ska jag ha nummer 7. Vi ska se här. 9. Men där är ju en till 9. Öppnade jag nummer 7 nu då? Ja, det var så jag gjorde. Okej, nu är jag med. Jag öppnade alltså nummer 7. Och nu ska vi öppna nummer 6. Herregud. Det går bra nu. Det här är också någonting tungt. Okej. Vi har fått Moringa Shampoo. Den är också ny sen jag slutade jobba där. Det ska alltså vara för dull hair. För att ge... Oj vad gott. För att ge lyster upp till håret. Mycket slip till håret. Ja, jag kan inte säga ett jävla dritt mer än att den luktar jättegott. Moringa doften är ju otroligt specifik och väldigt trevlig tycker jag. Så jag är ju inte arg över det, får man ju säga. Jag ska lägga min stackars telefon här. Jag får inte plats på min lilla hylla. 8! 8 är någonting stort också. Åh nej, vad tråkigt. Åh. Wow, so exciting. Det är en liten loafa nu vet som man tvättar sig med. Alltså för i en kalender i den här prisklassen vill jag inte ha någon loafa. Men så länge det inte kommer en nagelfil
så blir jag inte arg. Jag sitter och funderar på, fast jag försöker vara koncentrerad, hur många år jag har öppnat den här bodyshop-kalendern. Är det här kanske nummer 6 eller? Är det någon som har varit med sen jag satt i min första lägenhet, eller alltså första stället jag bodde på när jag startade den här kanalen? Är det någon som har varit med sen dess? Det undrar jag. Nu ska vi se. Nu är det dags för 9 då. Måste det vara. Den är också tung. Jag gillar de mer tunga. Vi fick också balsamet. Det gör alltid Body Shop väldigt bra. Att när man får schampot så får man också balsamet. Jag tycker att det är bästa sättet att testa ut dem på. Superkul. Jag hade kunnat tänka mig att testa ut det här, men jag tror att någon annan i min närhet kommer att vara gladare för de här sakerna än vad jag kommer vara. Liksom. Om jag if I'm gonna be totally honest with you. 10, där är 10. Det är en fantastiskt vacker kalender i år. Det här är nog en av de finaste. Förra året var dock jävligt fint. Det här är lucka nummer 10. Och i lucka nummer 10 så har vi fått vitamin E hydrating toner. Alltså den här är så jävla bra. Jag var rädd att de kommer att ta bort den här eller ändra den här nu när de ändrar så himla mycket i sitt sortiment. Men alltså den här är så bra. Det som är lite fetare återfuktande produkt som bara gör min hud spänstig och lystrig och helt fenomenal. Oh, I've really missed you, boo. Det har jag verkligen. But it is what it is. Alltså en del saker slutar man ju aldrig älska liksom. Har man jobbat med produkter så länge som jag har, då blir det liksom en stor kärlek för hela grejen. Det här är lucka nummer 11 och där har vi en sheet mask och det är då också i min favoritserie, eller jag tror i alla fall, ja, kamomillserien är nog min favorit, men sen är vitamin E. Vitamin E är ju en sån här serie som har både fukt och fett. Alltså, det både återfuktar och, den är bara så bra. Den här är jättetrevlig. Verkligen. Kul med en sheet mask, även om det är lite utfyllnad. Alltså, det är ju alla kalendrar, oavsett vad vi pratar om. Lucka nummer 12. De är tunga de här, alltså. Kalendern var tung, jag fick nästan inte upp den på den här hyllan. Åh, oavsett vem som får den här kalendern utav mig, det blir som sagt någon i min närhet, så kommer jag behålla den här. Det här är, alltså, the amount. Åh, herregud, den här luktar så jävla gott och vi har ju badkar numera, så den här ska stanna. Det här är alltså en bath, hydrating bath foam. Det är alltså badskum som är återfuktande, väldigt rik. Har så mycket goda extrakt som doftar helt fantastiskt. Alltså det luktar mango. Alltså den är så god. Den här är så god, jag är så glad att den är här i. Så jag kommer absolut att använda den tills varje droppe är slut. Så trevlig. Var det där 12 eller? Då har vi 13 här nere också. Där kom lilla rosen. Skittråkigt. Jag gillar bodyyoghurtarna. Men rosen är så jävla tråkig. Jag gillar själva rosdoften. Men alltså, the amount of times vi har fått rosdofter i Bodyshops adventskalendrar. Och mängden Bodyshop adventskalendrar man genom åren liksom har öppnat och sålt och gjort allt möjligt. Alltså, hell to the nah, alltså. Men det luktar gott alltså. Bodyyoghurten är härlig. Jag är alldeles för torr för bodyyoghurten. Den har bara fukt och inte något fett i sig. Det är den stora skillnaden mot till exempel bodybutter och så. Men den lilla. Det är lilla roligt. Tycker ni inte? 14. 14 har vi här. Här är också något nytt. Lip care stick i almond milk. For dry sensitive lips. Oj vad gott den luktade. Jag gillar att de har utvecklat sitt almond milk sortiment som är en av mina favoritlines till kroppen. Luktar sött och lite nötigt utan att vara överväldigande. Perfekt om man har lite känsligare näsa eller kropp och så. Dry sensitive lips, alltså det är så mycket som jag vill spara. But I will not use them. Det vet ju jag. 14, då är det 15. I lucka nummer 5. Snälla både, så vad är det här? Jag vill inte ha sånt här. Det här är en sån här jävla, ni vet, svamp som är stenhård och sen när man lägger under vatten så blir den mjuk och du kan tvätta dig med.
fair enough, jag kanske är negativ. Jag kanske också har svårt att hålla mig positiv i de här kalendrarna längre efter allting. Ja, efter allting som har hänt liksom. Men det här tycker jag är tråkigt. Jag blir sjukt opepp på de här små grejerna, samtidigt som jag verkligen förstår, respekterar och håller med om att det måste finnas lite utfyllnad i kalendrar. Jag är med på det, men jag kan inte låta bli att bli sur ändå. Jag vill inte ha sådana här små jävla svampar. Äckligt. Bakterierna bara härar de där. Blablabla. Usch, nej. Blä. Nu ska vi se här. Det här är, jag ska bara flytta ner. Så, oh, det ska jag inte. Då kan jag inte ställa det här. Då kan jag, så här kan jag. Så att jag slipper att dra ut den här hela jävla tiden. Om inte de smidigaste kalendern när man har så här lite begränsad plats som jag har. Stoppar vi in mitten, då vet vi att den är slut. Vad var vi på? 15 eller? Släng iväg den här nu. Jag är ledsen min vän. Någon får de här grejerna ändå. Hallå? 16? Kan det vara 16 då? Ja. Låt oss. En liten ansiktsmask. Jag gillar storleken på de här ansiktsmaskerna. Men vilken fick jag? Ah. Herre jävlar, jag snurrar runt och tittar på locket. Där är Himalayan Charcoal. Vi brukar få den här full storlek. Det här är ju en av Body Shops mest sålda produkter genom tiderna. Det är en lermask som är djupt rengörande och exfolierande. Ganska rivig sådan. Så om du har lite känsligare hud och så, så är den här inte för dig. Men vi brukar ändå få en ansiktsmask i full storlek. I want them. Nu ska vi se. 17. Lava lite kartonger till där bak, ja. I 17 så har vi gått igenom. Jag kom ut genom botten, men jag fick tag igen. Fick en hjärtattack. Det här är Pink Grapefruits Shower Gel. Inte brukar vi få så mycket Pink Grapefruit i adventskalendrarna. Det var roligt, tycker jag. Det här luktar så gott. Det här är en av mina personliga favoriter också. Ifrån kropps... Det finns ju så mycket lines i kroppssortimentet. Men den här luktar så jävla fräscht, citrus. Ljuvlig. Ljuvlig formula på den här också. I really, really like it. 18. En body butter. Body scrub fick vi. Det här är Sugar Body Scrub Mango for Dry Skin Rich Smooth Exfoliation. Har de tagit bort sockret, tror ni? Nej. Den ser ut som vanligt. Och jävla vad gott den luktar. Okej, kolla vad satisfying den är fylld. Oh. Det är bra att jag ser det här. Då ser jag att ingenting i den här kalendern har smält och blivit dåligt eller så. Och fy fan vad gott den här luktar. Jättefin storlek. Det här är glas. Är alla deras body butter i glas numera? Eller exfolieringar och body butter? Jag vet inte. Jag hoppas att vi får en full storlek body butter i den här i år. Sista, 19 har vi här. Och det är den sista i den här lådan som ligger här nere. Åh, den här har jag då testat. Den här har precis kommit när jag slutade jobba. Och det här är då alltså avokado body lotion to oil. Och den här är så jävlans rik och härlig. Ljuvlig faktiskt. Gud, det luktar så gott också. Fan vad det här kommer bli svårt att skilja sig från de här produkterna alltså. Ja, så är det med det. Så är det. 20 har vi en liten buse. Åh, då kommer vi inte få någon stor ansiktsmask, tror jag. Vi har fått då ros ansiktsmasken i samma storlek som charcoalmasken. Och den här kombinationen är svintrevlig. Exfoliera, djuprengör med den här och sen lägg på rosen för att återfukta och göra gott för huden igen efteråt. Väldigt trevlig kombination. Jag gillar verkligen rosen. Jag tycker att den är så trevlig. Alltså så trevlig. Båda är sådana masker som du ska skölja bort och inte låta sitta kvar eller så. Rosen kan du dock låta sitta kvar typ hur länge som helst. Det är bara att den blir jobbigare att ta bort liksom. So that's nice. 21 då. En liten handkräm. Vi har fått en hand balm igen. Jag undrar verkligen, någon som vet... Ni har ju säkert stenkoll på Body Shop mycket mer. Och jag känner mig lite så här, känner mig lite orolig att jag kan så lite. Det här brukar liksom vara mitt hem. Men det har blivit som det har blivit som sagt. Det här är hand balm i almond milk. Är alla handkrämerna balms? Eller finns det lotion och balm numera? Är den här också då fetare liksom? Den här ser ut som den vanliga.
Jag behöver all information om detta. Det här är viktiga grejer. För att tandkrämerna ifrån Body Shop är ju superior annars alltså. 22. En sheetmask. Sheetmasken i den här nya nu då. Edelweiss som är Drops of Youth. Jättefint med det här typ lite mer metallic-gröna. Serum Concentrate Sheetmask. Den brukade vara jättebra i alla fall. Kan inte svara på allt nu då när de har ändrat serien lite grann. 23. Vi har de tre sista luckorna då i Body Shop stora adventskalender. Okej, okay, I'm excited. Det här är alltså, jag visste inte ens att de hade det här. Det här är alltså The Body Shops Himalayan Charcoal, samma som masken, alltså serie. Skin Clarifying Night Peel. What? Är det någonting som Body Shop har saknat i sitt sortiment är det ju kemiska exfolieringar. Lite läskigt tycker jag att lägga det här i en adventskalender där det är så mycket människor som kanske är typ barn och som inte alls vet. Smooth 2-3 drops onto dry cleansed skin 3 times a week in the evenings before you go to bed. Ja, låter rimligt. Fan vad spännande. Får jag inte testa den här med dig? Vad ska jag? Jag gör vad jag vill, men ni fattar. Okej, skitrolig utökning på Himalayan Charcoal. Visste inte att Body Shop hade det här. Exciting! Julafton då hörni! Och i den här kalendern så är det 25 luckor. Men på julafton får vi en stor body butter! Och det är Shea, mitt liv, min boo. Åh gud! Alltså det finns ingenting i min värld. Det gör inte det. Som jag älskar så mycket som Shea body butter. Alltså ni förstår inte hur många år utav eksem och helvete satan som den här har hjälpt mig igenom alltså. I have missed you every day my friend. Skittrevligt, jag kan meddela att de här är ju plast. De var inte glas, jag frågade dig innan på bodyscrubbarna. Men det kanske är olika. I have missed you very much sir. Fantastisk produkt. Om ni är torra eller har eksem, alltså du vet, den här är livet. Den här är livet alltså. Så är det 25. Ah, nej. Varför har de slutat med det här Body Shop? Det är inte första året de har slutat med det här. Men innan så har de alltid gett oss ett gulligt hårband. Du vet, jag har kanske typ 15 olika. Nej, jag vet inte. 10 olika i alla fall. Med små öron på. Som jag älskar. I alla möjliga djur. Och de har bara slutat med det. Vi brukar alltid få det i lucka nummer 25. Jag har fått en doft, tror jag. Och nej. Åh! Ja, den här. Det här är The Body Shops Calming Pillow Mist. Och det är en sån här du vet som luktar lavendel och vetiver. En sån här riktig jävla. Oj, jag släppte av toppen. Riktigt sån örtig ni vet. Ja men du vet sån som det är som man jätteäckligt som man då ska spruta typ i sängen. Och så för att vad heter det? Ja. Just det, vi säger så. Nej men så man ska spruta i sängen för att det ska vara lugnande. Man ska kunna sova lättare och jag förstår inte hur någon skulle kunna sova med den här migränbomben i sovrummet. Och det var Tamsatan Body Shops största adventskalender, eller vad vi vet i alla fall är den största för 2022. Idag när jag lägger upp den här så får ni också mellanstorleken, alltså den traditionella röda. Och den lilla busen, den sista som jag gissar är lila i år, även det brukar vara så i alla fall. Den kommer, men den har inte släppt sen i inspelande stund så den kommer när den kommer. Om ni är så inne på handla den här kalendern så lämnar jag en reklamlänk här nedanför. Precis som vanligt, ni har också chansen att vinna i en sån här. Jag har köpt en redan till er och jag är väldigt glad över det idag. Det är en fin kalender. Bra, balanserad, rolig. Mer balanserad än på många, många år faktiskt. Och mycket nya produkter som vi inte har sett i någon adventskalender från Body Shop tidigare. Och det gör mig jätteglad, så för den sakens skull. Sen tycker jag det är svårt, och jag vet att det är många av er som kommer vara så här. Men om du sagt A så får du säga B när det kommer till min relation med Body Shop. Men det kommer inte jag göra. Jag har kompisar som jobbar kvar på Body Shop, jag tycker inte det är rättvist mot dem. Jag tycker inte det är rättvist mot gamla kollegor, gamla chefer och sånt som inte får säga sin del. Och jag har inget behov av att fixa någonting med Body Shop och jag har inte heller något behov av att
att prata om Body Shop mer än adventskalendern på min kanal, vilket jag tror att ni förstår och respekterar. Och jag ber om ursäkt att jag inte vill dela med mig av mer, men jag tycker inte att det är rättvist. Och det löser ingenting, det kommer inte ändra någonting. Jag tycker att det här är en jättefin kalender. Gillar du Body Shop så är det här en fantastisk kalender faktiskt att köpa, mycket, mycket bättre än förra året. Jag var väldigt, väldigt rädd, för det är väldigt mycket pengar, och förra året så tycker jag helt enkelt inte att den höll standarden mot tidigare år. Men jag tycker att det här är en bra kalender. Och nej, det är inte lika lågt pris till lika högt värde som det har varit tidigare år. Men jag tror kanske inte att det är hållbart längre. Så jag tycker att den här är värt det. Gillar man Body Shop så kommer man att gilla den här kalendern, det är helt övertygad om. Så bra jobbat Body Shop! Det får man väl ändå ge er. Glöm inte bort att tävla, glöm inte bort att prenumerera om du inte redan gör det. Och sen springer ni direkt nu och kika på Body Shop storlek nummer 2.